Hej alla små mattesnubbar! Vi är på Potatisskolan. Välkomna er till klassen ni väntat på. Mattespets! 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 En klass där ditt barn kan njuta av komplexa uppgifter och få nya vänner som kommer sitta för livet. Man får massa vänner i Mattespets som man spelar Clash of Clans. Stackars Mulle. Det är nice att för första gången vara cool. Pig och grafadien! Upphöjt! En klass där alla respekterar varandra och där lärarna gillar eleverna lika mycket som sina egna små goingar. Jättebra för dig som vill ha lägre betyg i alla ämnen. Yippie! En klass där alla är normala. Välkommen till Mattespets. Välkommen till Mattespets. Välkommen till Mattespets. Välkommen till Mattespets. Sponsrat av Illuminati.